Dito kami sa shopping center. Naghahanap ng raincoat. Damit panglabas ni William sa school. Ganito, required nila gantong mga damit. Pag gantong season, maulan, kailangan may mga ganto sila. Meron ganto si William pero medyo maliit na yun, nalakihan na niya. So, kailangan ng panibago. Ganyan. Tapos, meron din pang taas, syempre. Hanap tayo yung mas bagay sa kanya. Ayan, baka ito mas, pang winter man din, no? Pang winter pala. Ang hirap naman maghanap. Ayan, no, pang winter. Pag may mga ganito. Mainit kasi ngayon. Mainit. Hindi pa masyadong, sobrang lamig ba. Kasi ganito, mayroon na siya sa bahay. Kasi ito parang kasya pa yun sa kanya. Okay na yun, kailangan yung kulay iba. Naka-on nga. Ang gagano. Here. Video ko ganina, nag-story-story. Pakuha man ito naka-on. Yan, bagong damit. Bagong pants. Mura lang. Cute siya. Hi, kakarating lang niya galing school. Tia? TV daw, TV. Sige, kiss mama, kiss. Kiss mama. Ayan, may trabaho tayong gagawin today. For sure, hindi ito matatapos ngayon. Mga ilang araw to matapos. Sige, kami lang dalawa ang magtatrabaho, ganyan. Yun yung gagawin namin. Tutulungan ko siya. Lagay natin itong camera dito. Ayan. Trabaho na tayo. Jag vill bestämma oss ungefär hur långt ifrån sten han ska ligga. Okay. Det här är väl lagom ungefär? Ja, eller hur? Ja. Då tycker jag då drar man lite mer åt det hållet bara för att på mitten. Bara så där så vi får den ungefär på mitten. Det var ju 3 stycken, eller hur? Jag vill ha mer blommor. Ja, han behöver ju inte vara lika över hela. Det kan ju vara smala bästa eller breda bästa. Okej, ja. Det behöver inte vara lika liksom. Men då ska vi bunka ner då. Så här är någon. Ja. Det kommer gå in i helvete med jord i det här när jag har så här brett. Det är så? Ja. Vi vill inte vara tjock. Eller ska jag kunna nå in och rensa? 3. Jag tycker det här är lagom på avstånd då. Ja. Som det här. Här är det lite för mycket. Alltså om du inte vill ha en liksom grej här ute liksom. Förstår du? Man kan ju forma.
Eller hur? Vill du ha så här? Ja. Ja, då ska vi prova. Vill man kan det här, man gör någonting. Då går jag från början där en steg. Eller så fortsätter det. Då är tre, vi ska snabba på dem. Från där och här. Ja, vi står ju runt sa vi. Ja, det var tre. Vi fortsätter den där, sen fortsätter vi den där, så går vi ihop någonstans där borta. Vi går rätt. Ja, det tror jag. Men det får hjälpa att hålla den här då. Så att det är liksom rakt så. Så att du kan få ner den. Den här kan du packa ner halva liksom. Är du nöjd? Kom ner där du ska. Ayan, natapos na. Lagyan na namin siya ng lupa later. Bukas, lagyan namin. Diyan. Tapos, tanim ko yung tulips ko dito. Tapos, bibili pa ako ng ibang flowers na pwede ditong itanim na tutubo siya every year. Ayan. We'll see. Excited na ako. Tapos dito may naitanim na ako ditong bulaklak. Ito yun. Ito. Mabubuhay to siya next year. Yung maliit na yan. Yan. Ito. Parehas lang yun siya. Ito rin. Maganda yung bulaklak niyan. Sobrang bango. Tapos ang ganda. Ito, bagong tanim lang to, buhay na siya. Yung namulaklak na siya, yung bulaklak nito pula. Tapos ito rin dito. Hindi pa lang siya lumaki kay bagong tanim lang din. Ayan o. Ayan o yung flower, ganito siya. Ganda.